Välkommen till Anting Family. Det här är vi, kolla. Det är jag, Joel. Det är Erika. Det är Juni i bärstolen och Algot i... Bärselen. Nu ska vi jaga. Nytt parti på jaktmarken som aldrig jagat förut. Jag har aldrig jagat här. I alla fall. Min plan nu är att smyga i motvind. För norr om oss ligger ganska stora åkrar som är lite omslutna av sly- och skogspartier. Och det blåser ganska mycket idag. Så min tanke är att rådjuren kan befinna sig i det området när det blåser så här mycket. Så går vi mot vind med hunden med och ser om vi kan stöta ut dem lite snällt ut på åkrarna. Så kanske vi kan få skottläge. Ni som prenumererar, tack så jättemycket. Det är skitroligt. Ni som inte gör det, välkomna hit och prova att prenumerera. För då får ni se mer sånt här när vi... Ska vi kalla det skogspromenad eller ska vi kalla det för jakt? Jag vet inte. Alltså vi är med bössa och vi betalar jaktkort. Vad säger du? Det här är jaktkanalen som passar bra för er som tycker om levande djur. För att vi kommer aldrig skjuta någonting här. Eller hur? Nej. Ja. Flera gånger har vi sett. Ja. I alla fall. Ja. Ja, vi har försökt gått ut hela den här veckan. Jag tog ledigt från jobbet för att jaga och filma. Men sen har juni varit sjuk hela veckan. Så har vi gått ut en och en på morgnarna. Jag har gått ut på kvällarna. Ja. Och så har vi jagat så gott vi kan. Så idag är första gången på hela veckan som vi har kunnat... Hej Algot, vaknar du? Det vi sa att vi skulle försöka säga med den här filmen är att det är värt att gå ut med barnen. Även fast det kanske inte blir så mycket skjutet. Ja, för det är ändå kul att öva på att smyga. Och det är kul... Framförallt så kan man öva på så här, vad behöver man ta med sig när man går ut med barnen som liksom... Hon vill upp. Ja. Har du sett någonting du har varit ut? Jag tror jag såg en orre när jag kom. Som redan hade smygt ut myran. Ja. Men då, jag kom ju för sent. Det var redan mörkt. Eller ljus. Ja. Ja, och jag var här och smög i... Var det igår jag var här? Ja. Och testade att smyga genom skogen. Vi kan ju kolla på det istället, så istället för att jag berättar det en gång till. Så, kolla på det. Hej då. Inte en räv, inte en hare, inte ett rådjur. Helt tomt. Jag är rätt säker på att hunden inte störde någonting. För han kom ikapp långt senare. Så jag tror inte det var... Ja, min briljanta plan att smyga en kilometer genom skogen. För sen komma fram till de åkrarna som var här nere. Den funkar inte. Men planen var att smyga i motvind hela vägen. Vilket det var. Duktig och så. Så, nu bryter vi typ, eller ja, jag jagar ju fortfarande, men vi går tillbaka till bilen, för det kommer vara mörkt långt innan vi kommer fram. Det är precis som i vår älgjaktfilm. Det återspeglar verkligheten. Att man går inte ut och efter 17 minuter YouTube-film skjuter ett rådjur. Utan man går ut 17 gånger och fyller 3 hårddiskar med material. Sen kanske man skjuter ett rådjur. Eller inte. Så. Det är tyngre än en bussa. Ja.
Nu har han blivit avsläppt på en åker där jag sett gäss. Så Erika åker vidare för att tanka bilen. Jag har cirka 500 meter att smyga till gässen. Han ska försöka skjuta en utav dem. Mellan mig och åkern där gässen står är ett skogsparti. Jag smyger fram så tyst jag kan för att få en överblick hur gässen sitter. De sitter cirka 300 meter ut på fältet och det finns inga skydd eller skyl att ta sig fram närmare. Jag skulle kunna smyga i diket och få låg profil. Nu kommer man bli väldigt blöt och vi ska göra mer saker ute idag. Jag skulle också kunna springa bakom slyt här. Men det är inga löv kvar så jag kommer ju synas. Jag kommer ju synas ganska väl ändå. Det kan vara så det viktiga kan vara snabb nu bara. Jag bestämmer mig för att röra mig snabbt fram längs högersidan på dikeskanten bakom slyt. När jag kommit halvvägs fram till den tänkta skottplatsen så märker jag att mer än hälften av gästerna börjar ställa sig upp. Och när jag kommer fram till platsen där jag tänker skjuta ifrån så står nästan alla gäss upp och har börjat röra på sig. Den här situationen känner jag igen som tidigare och nu är det bara några sekunder kvar innan alla gäss kommer vara i luften och skottchansen är borta. Jag kryper snabbt fram till jordvallen jag tänker skjuta ifrån och inser direkt att alla gäss står upp och jag vet inte längre vilken gås det var jag tänkte skjuta eftersom jag inte vill skjuta vakterna. Medveten om vilka fåglar det var som är inzoomade i kameran så väljer jag en gås och skjuter så snabbt jag kan. Gåsen faller ihop och ligger ner innan kikarsiktet hinner återhämta sig från rekylen. Ja, äntligen fick vi oss en gås med kula. Den första kulan i år. Nu ska vi se. Vart satt den då? Ja, jag är superglad. Det var... fick åla sista biten för att få komma upp i höjd bakom en kulle så jag fick skottläge. Och här ligger den. En stor kanadagås. Men jag försökte låta bli att skjuta vakterna. För de brukar vara äldst. Men det här var en stor ändå kan man säga. Ja men vad kul. Supernöjd. Man är bort stora de här. Ja. Hej tjejen. Ska du kliva och göra korv istället? Oh, hej. Du är vid stugan, du tycker du är roligt, eller hur? I nästa film kommer ni få följa med oss och jaga toppfågel, för de har börjat sätta sig i topp nu och det kommer bli superroligt. Så glöm inte det, prenumerera. Hej då, ses nästa gång.